Vad tycker du om att Ludde är här och hälsar på träning? Ja, det är svincoolt alltså. Man ser upp till honom, han är ju typ Sveriges bästa basketspelare. Så att det är svincoolt. Har du bett honom lära dig några tricks här då? Inte än, men jag fick hans autograf här. Nu har jag bestämt mig själv för att jag nog aldrig ska spela ute med den här bollen igen. Så att autografen sitter kvar. Och köpa ny. Men hur är det att träffa de här yngre spelarna i din gamla klubb Balvik? Det är jättekul. Bara för några år sedan var jag en av de här. Jag har alltid hängt jättemycket i hallen. Det är kul att de kommer upp på sin fritid liksom och tränar och ja, lägger sin tid på det.